Lektion 1. Resa på en budget. Hej Anna, jag planerar min resa och jag lutar åt att bo på vandrarhem för att spara pengar. Hej John, det är ett smart val. Vandrarhem är också ett bra sätt att träffa mer resenärer. Exakt. Jag älskar tanken på att dela erfarenheter med människor från olika platser. Det är en så unik möjlighet. Har du tittat på några specifika vandrarhem än? Jag hittade några med bra recensioner. Vissa erbjuder till och med gratis frukost och gruppaktiviteter. Det är häftigt. Gratis frukost är alltid en bonus när du är ute och reser. Säkert. Dessutom hörde jag några vandrarhem organisera stadsturer. Det är ett bra sätt att utforska. Det är också ett perfekt sätt att träffa nya vänner. Planerar du att resa ensam? Ja, jag tror att det kommer att vara ett bra sätt att fördjupa mig i upplevelsen. Definitivt. Att resa ensam kan vara befriande. Se bara till att vara säker och medveten. Absolut. Jag kommer att hålla mina ägodelar säkra och lita på mina instinkter. Bra plan. Vilka andra aktiviteter hoppas du göra på din resa? Jag vill prova lokal mat och kanske gå några matlagningskurser. Det låter fantastiskt. Att lära sig laga lokala rätter är ett roligt sätt att få kontakt med kulturen. Jag kan inte vänta. Den här resan kommer att bli ett äventyr. Lektion 2. Handel och överlevnad. Hej Anna, jag har läst om hur forntida människor förlitade sig på att jaga efter mat. De skulle också bita djurskinn mot förnödenheter. Hej John, det är fascinerande. Jakt måste ha varit avgörande för deras överlevnad. Vilka typer av djur jagade de? De jagade en mängd olika djur som rådjur, kaniner och ännu större vilt som björnar. Huden gav värme och skydd. Det är vettigt. Att använda alla delar av djuret var viktigt då. Hade de specifika verktyg för jakt? Ja, de använde spjut, bågar och pilar. Dessa verktyg var avgörande för att fånga mat och säkerställa att de hade tillräckligt att äta. Jag kan föreställa mig hur skickliga de måste vara. Hade de också ett system för handel? Absolut. Handel med grannstammar hjälpte dem att skaffa saker de inte kunde tillverka själva, som spannmål eller keramik. Det är intressant hur tidiga samhällen byggde relationer genom handel. Vad tror du att de värderade mest i handeln? Jag tycker att mat och verktyg värderades högt, men också saker som smycken eller prydnadsföremål. De tillförde skönhet till sina liv. Rätt. Det är fantastiskt att tänka på hur sammankopplade deras liv var, även utan modern teknik. Definitivt. Det visar hur fyndiga människor kan vara. Jag undrar hur de kommunicerade under handeln. De använde förmodligen gester och enkla ord. Handel skulle ha krävt en grundläggande förståelse för varandras behov. Mycket sant. Det är en fascinerande inblick i hur tidiga människor levde och anpassade sig. Lektion 3. Jurysystemet. Hej Anna, jag läste om ursprunget till jurysystemet. Allt började med fall där folk kände till brottet. Hej Johan, det är intressant. Så,
Offret och den åtalade personen var nyckelspelare i början av rättegången av jury. Exakt. Tanken var att vanliga medborgare skulle hjälpa till att fastställa sanningen. Det gjorde processen mer demokratisk. Det är en betydande förändring från att bara låta en domare bestämma allt. Hur valde de jurymedlemmar då? Inledningsvis valdes jurymedlemmar ofta ut från lokalsamhället, vilket säkerställde att de hade kunskap om de inblandade. Det är vettigt. Att ha lokalbefolkningen involverad kan leda till mer rättvisa bedömningar. Har detta system utvecklats över tiden? Ja, det gjorde det. Med åren har urvalsprocessen blivit mer strukturerad för att säkerställa opartiskhet och rättvisa. Jag förstår. Det är fascinerande hur rättssystemet har växt. Vad tycker du är utmaningarna med att ha en jury? En utmaning är att se till att jurymedlemmar förblir opartiska. De behöver bara fokusera på bevisen som presenteras i domstolen. Det är sant. Det kan vara svårt att lägga personliga åsikter åt sidan. Har du någonsin suttit i en jury? Inte än, men jag tror att det skulle bli en intressant upplevelse. Det är en chans att delta i rättssystemet. Absolut. Det är en medborgerlig plikt som hjälper till att upprätthålla rättvisa i samhället. Jag håller med. Att förstå juryprocessen är viktigt för alla. Lektion 4. Jet-lagupplevelser. Hej Anna, har du någonsin upplevt jetlag efter att ha rest? Hej John. Ja, det har jag. Det påverkar mig alltid, speciellt efter långa flygresor. Hur är det med dig? Jag känner likadant. Det tar mig dagar att anpassa mig till den nya tidszonen. Vad gör du för att klara av det? Jag försöker anpassa mitt sömnschema innan jag reser. Det hjälper lite, men jag känner mig fortfarande trött. Det är en bra strategi. Jag dricker också mycket vatten under flygningen för att hålla mig hydrerad. Hydrering är nyckeln. Jag undviker även koffein och alkohol före och under flygningen. Exakt. De kan göra jetlag värre. Har du hittat några botemedel som hjälper? Jag tar ibland korta tupplurar när jag kommer, men jag försöker hålla mig vaken till läggdags för att anpassa mig snabbare. Det låter smart. Jag går också en promenad ute när jag kommer för att få lite naturligt ljus. Det är en bra idé. Frisk luft och solljus kan verkligen hjälpa till att återställa din kroppsklocka. Att resa är så spännande, men jetlag kan vara en utmaning. Allt är en del av äventyret, antar jag. Lektion 5. Marknadsfynd. Hej Anna, jag har precis kommit tillbaka från bondens marknad, och det är jättebra på jordgubbar. Hej John, det låter fantastiskt. Färska frukter och grönsaker är så viktiga. Vad hittade du mer? De hade ekologiska tomater och gurkor också. Jag borde ta lite till mina sallader den här veckan. Definitivt. Färska råvaror gör stor skillnad i smak. Lagar du mat med dem ofta? Jag försöker. Jag älskar att göra sallader och röror. Det är ett hälsosamt sätt att äta. Jag håller med. Dessutom är det roligt att experimentera med olika recept.
Har du testat några nya rätter på sistone? Ja. Jag gjorde en quinoa-sallad med tomater, gurka och en citronvinägret. Det var jättegott. Det låter uppfriskande. Jag älskar att lägga till citron i mina rätter. Det lyser upp smakerna. Exakt. Jag gillar också att lägga till örter från min trädgård. Färsk basilika och persilja förhöjer verkligen smaken. Det är en bra idé. Jag borde starta en liten örtagård också. Det är så bekvämt. Det är det verkligen. Dessutom är det tillfredsställande att odla dina egna ingredienser. Vad tycker du om att laga mat? Jag älskar att baka. Kakor är mina favoriter. Det är något speciellt med hemlagade godsaker. Det är sant. Har du bakat något nyligen? Ja, jag gjorde chokladkakor förra helgen. De försvann snabbt. Jag kan tänka mig. Hembakade kakor är svåra att motstå. Jag kanske borde testa att baka någon gång. Lektion 6. Håll dig laddad. Hej Anna, finns det en plats att ladda min telefon här? Jag har använt det mycket idag. Hej John. Ja, det finns laddstationer nära ingången. De är riktigt bekväma. Perfekt. Jag måste se till att min telefon är laddad resten av dagen. Jag förstår. Det är svårt att vara utan din telefon nu för tiden. Vilka appar använder du mest? Jag använder främst meddelandeappar och sociala medier, men jag älskar också fotoappar. Det är coolt. Fotoappar kan verkligen förbättra dina bilder. Tar du många bilder? Ja, speciellt när jag är på resande fot eller på evenemang. Jag älskar att fånga minnen. Samma här. Det är skönt att se tillbaka på dessa ögonblick. Vilken är din favoritbild du har tagit? Jag tog en solnedgångsbild på stranden förra sommaren. Färgerna var hisnande. Det låter vackert. Solnedgångar är alltid fantastiska. Jag älskar att ta bilder av naturen också. Naturfotografering är så givande. Den fångar skönheten runt omkring oss. Absolut. Jag borde försöka bli bättre på det. Vi kanske skulle kunna gå på en fotopromenad tillsammans. Det skulle vara kul. Vi kan utforska och ta bilder av allt vi tycker är intressant. Lektion 7. Sommargarderob. Hej Anna, jag har handlat efter sommartoppar. Det är dags att fräscha upp min garderob. Hej John, det låter som en bra idé. Vilka stilar letar du efter? Jag är intresserad av lätta tyger som andas. Något skönt för värmen. Det är smart. Jag älskar bomull och linne till sommaren. De håller dig sval. Exakt. Jag vill också ha lite livfulla färger. De förgyller verkligen säsongen. Ljusa färger är perfekta för sommaren. Jag är i behov av en högtidlig klänning för ett kommande event. Det låter spännande. Har du en specifik stil i åtanke för klänningen? Jag funderar på något elegant men bekvämt. Kanske ett blommönster.
Blommönster är fina för sommarens evenemang. De är roliga och snygga. Exakt. Jag vill också hitta en klänning som jag kan bära till olika tillfällen. Mångsidiga klänningar är bäst. Du kan enkelt klä dem upp eller ner. Ja. Jag fortsätter leta. Det är alltid trevligt att hitta den perfekta outfiten. Absolut. Säg till om du hittar något bra. Jag skulle älska att se din nya klänning. Lektion 8. Konsten att skriva. Hej Anna, jag tänkte på hur författare skapar karaktärer. Det är intressant att de inte alltid håller med om varje ord deras karaktärer säger. Hej John, det är en bra poäng. Det är en sanning i skrivandet att karaktärer kan uttrycka tankar och idéer som skiljer sig från författarens egna åsikter. Exakt. Det ger djup till berättelsen. Karaktärer kan ha sina egna röster och perspektiv, vilket gör att de känns mer verkliga. Ja, och det låter läsarna se olika sidor av en fråga. Har du en favoritbok där karaktärerna har starka, distinkta röster? Definitivt. I Stolthet och fördom har varje karaktär en unik personlighet och synvinkel. Jane Austen representerar mästerligt deras tankar. Det är en klassiker. Jag älskar hur Austen använder dialog för att avslöja karaktärsdrag. Det känns så äkta. Ja. Dialog kan vara ett kraftfullt verktyg i berättandet. Den visar konflikt och relationsdynamik utan att vara alltför förklarande. Sann. Det är fascinerande hur mycket som kan förmedlas genom samtal. Vad tror du gör en karaktär trovärdig? Jag tror att sårbarhet är nyckeln. När karaktärer visar brister eller kamp blir de relaterbara och autentiska. Absolut. Läsare får mer kontakt med karaktärer som har verkliga utmaningar. Det får berättelsen att ge eko. Jag tycker också om när karaktärer utvecklas genom hela berättelsen. Tillväxt lägger till ett spännande lager till deras resa. Ja. En karaktärsbåge kan göra berättelsen mycket mer engagerande. Det håller läsarna investerade i sin utveckling. Att skriva komplexa karaktärer är definitivt en konst. Det är det som gör litteraturen så fängslande. Lektion 9. Stödja självständighet. Hej Anna, jag har läst om sätt att stödja individer som behöver hjälp. Det är viktigt att erbjuda hjälp samtidigt som man främjar självständighet. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vi kan tillhandahålla sängräcken eller hjälp med förflyttningar om det behövs för att säkerställa säkerhet och rörlighet. Exakt. Det handlar om att hitta balansen mellan stöd och självständighet. Hur tror du att vi kan uppmuntra självförsörjning? Att uppmuntra små uppgifter kan vara fördelaktigt. Att låta individer hantera sin personliga hygien kan till exempel öka deras självförtroende. Det är en bra idé. Att ge dem möjlighet att göra val främjar en känsla av kontroll över sina liv. Ja. Att tillhandahålla alternativ för rörelsehjälpmedel kan också förbättra deras förmåga att röra sig självständigt. Absolut. Det är viktigt att skräddarsy stödet efter varje persons behov och preferenser. Har du sett detta i praktiken? Ja, det har jag. På vissa vårdinrättningar implementerar de program som främjar självständighet genom dagliga aktiviteter.
Det låter effektivt. När individer känner sig kapabla förbättras deras övergripande välbefinnande. Exakt. Det är givande att se någon få självförtroende och uppnå sina mål, oavsett hur små de är. Det är det verkligen. Att stödja oberoende hjälper inte bara individer utan stärker också samhället som helhet. Lektion 10. Hälsosamt mellan mål. Hej Anna, jag har försökt äta hälsosammare och jag letar efter några bra snacksidor. Hej John, det är ett bra mål. Har du funderat på att lägga till nötter och frön i dina mellanmål? Absolut. De är packade med näringsämnen och ger en bra energikälla. Vilka typer rekommenderar du? Mandel och valnötter är fantastiska. De är rika på nyttiga fetter och protein. Dessutom är de lätta att bära. Det är sant. Jag älskar också solrosfrön. De är läckra och bra för mellanmål på språng. Ja. Du kan till och med blanda dem med torkad frukt för en utsökt trailmix. Det är perfekt för en snabb energikick. Jag älskar den idén. Hur är det med andra hälsosamma alternativ? Hemgjorda granulastänger är utmärkta. Du kan anpassa dem med dina favoritingredienser. Det låter kul. Vad brukar du stoppa i din? Jag gillar havre, honung, nötter och lite mörk choklad. Det är en fantastisk kombination av smaker och texturer. Mums. Jag borde försöka göra min egen. Det skulle vara hälsosammare än köpta alternativ. Definitivt. Dessutom kan du kontrollera ingredienserna. Det är en win-win för din hälsa och smaklökar. Tack för förslagen, Anna. Jag är exalterad över att börja äta hälsosammare. Lektion 11. Nationens hjärta. Hej Anna, jag har tänkt på Gold Coast och hur den representerar båda ändarna av vår nation. Hej John, det är ett intressant perspektiv. Det lyfter verkligen fram mångfalden och skönheten vi har. Vad tror du ligger däremellan? Däremellan ligger hjärtat i vår valkrets, där medelklassen trivs. Det är viktigt för vår ekonomi och kultur. Absolut. Medelklassen spelar en viktig roll i att forma samhällen och driva framsteg. Vilka utmaningar tror du att de står inför? De hanterar ofta stigande levnadskostnader och anställningstrygghet. Att balansera arbete och familjeliv är avgörande för dem. Ja, och tillgång till utbildning och sjukvård är också viktigt. Det påverkar deras övergripande livskvalitet. Rätt. Det är viktigt för beslutsfattare att stödja initiativ som gynnar medelklassen. Vilka förändringar skulle du vilja se? Jag skulle älska att se fler boendealternativ till överkomliga priser och bättre kollektivtrafik. Det skulle göra en betydande skillnad. Det är bra poäng. Att investera i infrastruktur kan bidra till att skapa en mer hållbar framtid för alla. Exakt. Det hela är sammankopplat. När medelklassen trivs så gynnas hela samhället. Bra sagt. Vi bör fortsätta att förespråka deras behov och arbeta för en inkluderande tillväxt. Lektion 12. Resetips. Hej Anna, jag har planerat en resa och jag insåg att jag borde boka tidigt för att få de bästa erbjudandena.
Hej John, det är en bra poäng. Att planera framåt kan verkligen spara pengar. Har du en destination i åtanke? Jag funderar på att besöka en nationalpark. Jag vill utforska naturen och vandra. Det låter underbart. Nationalparker är bra för utomhusaktiviteter. Några specifika parker du funderar på? Jag tittar på Yellowstone. Jag har hört att landskapet är hisnande och djurlivet är otroligt. Yellowstone är ett fantastiskt val. Har du kollat efter några guidade turer eller aktiviteter? Inte än, men jag tänker göra det. Jag skulle gärna vilja veta mer om de bästa platserna att besöka och saker att göra. Du bör definitivt titta på rangeledda turer. De erbjuder en hel del insikt i parkens historia och ekologi. Det är en bra idé. Jag ska se till att boka dem i förväg. Har du några andra rekommendationer på platser att besöka? Du kan också överväga att besöka Grand Canyon. Utsikten är spektakulär och det finns många stigar att utforska. Perfekt. Jag lägger till det på min lista. Tack för tipsen, Anna. Jag blir exalterad över min resa. Lektion 13. Okonventionella vägar. Hej Anna, jag lärde mig nyligen om en berömd idrottare, Simpson, som började sin professionella karriär genom att hoppa av skolan innan han tog examen. Hej John, det är fascinerande. Det är intressant hur vissa människor tar okonventionella vägar till framgång. Vad hände sedan för honom? Direkt efter att han hoppat av skrev han på ett 3-årskontrakt med ett storlag. Det visar hur talang ibland kan väga tyngre än formell utbildning. Absolut. Det är en påminnelse om att det finns många sätt att uppnå dina drömmar. Tycker du att utbildning fortfarande är viktigt? Ja, det tror jag att det är. Utbildning ger värdefulla färdigheter och kunskaper, men det är inte den enda vägen. Erfarenhet och passion kan vara lika viktigt. Jag håller med. Vissa människor trivs i praktiska miljöer där de kan lära sig genom att göra. Har du någonsin träffat någon sådan? Definitivt. Jag träffade en gång en musiker som aldrig hade tagit en formell lektion men som var otroligt begåvad. Hans passion drev honom att bemästra sitt hantverk. Det är inspirerande. Det visar att engagemang kan leda till framgång, oavsett traditionella vägar. Vad tror du motiverar sådana människor? Jag tror att det är en kombination av passion och en vilja att uttrycka sig. De har ofta en stark vision om vad de vill uppnå. Mycket sant. Det är viktigt att följa dina instinkter och sträva efter det som gör dig lycklig. Hur är det med dig? Har du någonsin funderat på en okonventionell väg? Ibland funderar jag på att utöva mina hobbyer mer seriöst, som att skriva eller fotografera. Det finns så mycket potential inom kreativa områden. Det är spännande. En dag kanske du tar det steget. Det är värt att utforska vad som verkligen får dig att känna dig uppfylld. Jag hoppas det. Livet är för kort för att inte jaga dina passioner. Lektion 14. Sportens verksamhet. Hej Anna, jag läste om hur utgifterna för idrottslag har skjutit i höjden de senaste åren. Hej John, det är en viktig fråga. Med stigande kostnader har många lag och ligor fått ta tuffa beslut. Vad har du fått reda på?
Vissa lag har varit tvungna att dra ner på personalen eller till och med släppa spelare för att hantera sina budgetar. Det är tufft för alla inblandade. Jag kan tänka mig. Trycket att förbli konkurrenskraftig och samtidigt kontrollera kostnaderna måste vara utmanande. Vad tror du orsakade dessa stigande utgifter? Faktorer som spelarlöner, resekostnader och underhåll av lokaler bidrar avsevärt. Det är en komplex situation. Ja. Och med fans som förväntar sig upplevelser av hög kvalitet känner team behovet av att investera ännu mer. Det är en knepig balansgång. Exakt. Vissa team utforskar nya intäktsströmmar, som varor och sponsring, för att kompensera kostnaderna. Det är ett smart tillvägagångssätt. Diversifiering av inkomster kan hjälpa till att stabilisera ekonomin. Har du sett några kreativa strategier som team använder? Ja. Vissa team använder teknik för att öka fansens engagemang, som virtuell verklighetsupplevelser under spel. Det är innovativt. Det knyter ihop fansen på spännande sätt och skapar nya möjligheter för intäkter. Absolut. Det är fascinerande att se hur sportbranschen utvecklas med föränderliga ekonomiska landskap. Lektion 15. Äventyr. Hej Anna, har du någonsin rest till en avlägsen ö? Hej John. Ja, jag åkte till en avskild ö i Karibien förra året. Det var en fantastisk upplevelse. Det låter otroligt. Hur var ön? Det var lugnt och vackert, med orörda stränder och kristallklart vatten. Perfekt för avkoppling. Jag kan tänka mig. Gjorde du några aktiviteter när du var där? Ja. Jag snorklade och utforskade korallreven. Undervattenslivet var livligt och färgglatt. Det låter som en dröm. Jag har alltid velat testa att snorkla. Var det lätt att lära sig? Definitivt. Guiderna var mycket hjälpsamma och de tillhandahöll all utrustning. Det var ett bra sätt att få kontakt med naturen. Jag slår vad om. Träffade du några intressanta människor under din resa? Ja, jag träffade resenärer från hela världen. Det var roligt att dela historier och erfarenheter med dem. Det är en av de bästa delarna med att resa. Att få kontakt med andra kan göra upplevelsen ännu mer minnesvärd. Exakt. Jag älskar också att lära mig om olika kulturer genom dessa interaktioner. Det vidgar ditt perspektiv. Absolut. Jag borde planera en resa till en avlägsen ö snart. Det låter som en uppfriskande tillflyktsort. Lektion 16. Lakesideplaner. Hej Anna, jag upptäckte precis en vacker sjö i närheten som är perfekt för en weekendresa. Hej John, det låter fantastiskt. Vad gillar du mest med sjön? Landskapet är hisnande, med höga träd som omger vattnet och bergen i bakgrunden. Det är så lugnt. Jag älskar det. Sjöar är bra för avkoppling. Ska vi bjuda in några vänner till oss? Absolut. Ju fler, desto roligare. Vi kunde ha en picknick och njuta av några utomhusspel. Det är en fantastisk idé. Jag kan ta med lite snacks och dryck. Vad tror du att alla skulle njuta av?
Kanske smörgåsar, frukt och lite chips. Och vi kan inte glömma efterrätten. Brownies skulle vara en hit. Mums. Jag ska se till att baka en sats. Tycker du att vi borde planera några aktiviteter, som kajakpaddling eller fiske? Definitivt. Kajakpaddling skulle vara kul. Vi kunde utforska sjön från ett annat perspektiv. Och fiske kan vara avkopplande. Det är ett bra sätt att knyta an till vänner. Har du någonsin fiskat förut? Några gånger, men jag är inte särskilt skicklig på det. Det skulle vara kul att lära sig tillsammans. Exakt. Vi kan hjälpa varandra. Dessutom handlar det om att njuta av stunden, eller hur? Ja. Bara att vara utomhus med vänner kommer att göra det till en minnesvärd dag. Jag kan inte vänta. Lektion 17. Semesterhälsningar. Hej Anna, jag har funderat på hur man hälsar på folk när jag är på semester. Det kan sätta tonen för hela upplevelsen. Hej John, det är en bra poäng. Om du är på semester kan det bli mer engagerande att ta med den informationen i din hälsning. Exakt. Att säga något i stil med jag njuter av Hawaiis soliga stränder tillför spänning. Ja. Det ger människor sammanhang och får dem att känna sig inkluderade i din upplevelse. Har du några favorithälsningar till semestern? Jag älskar att använda fraser som jag njuter av solen, eller jag utforskar nya kulturer. De låter inbjudande. De är jättebra. Det gör dina konversationer livliga. Har du någonsin fått en minnesvärd hälsning på resan? Ja. I Spanien välkomnade någon mig med bienvenido i ett stort leende. Det fick mig att känna mig som hemma direkt. Det är underbart. En varm hälsning kan verkligen förbättra din reseupplevelse. Hur är det när du träffar lokalbefolkningen? Jag försöker lära mig några ord på deras språk. Enkla hälsningar som är hej eller är tack räcker långt för att bygga relationer. Absolut. Det visar respekt för deras kultur. Det är alltid trevligt att få kontakt med människor när man reser. Säkert. Varje interaktion bidrar till äventyret, vilket gör det mer minnesvärt. Lektion 18. Bryta vanor. Hej Anna, jag läste en artikel om någon som slutar bita på naglarna i januari men alltid börjar igen i februari. Hej Johan, det är intressant. Det är vanligt att människor kämpar med att bryta vanor. Varför tror du att det händer? Jag tror att det ofta beror på stress eller ångest. När det blir tufft kan folk återgå till gamla vanor för att få tröst. Det är vettigt. Det kan vara svårt att vara engagerad i förändring, särskilt när man står inför utmaningar. Exakt. Ibland behöver människor extra stöd eller strategier för att hjälpa dem att lyckas. Har du någonsin försökt bryta en vana? Ja, jag försökte sluta småäta sent på kvällen. Det var tufft i början, men jag upptäckte att det hjälpte att ha hälsosamma mellanmål i närheten. Det är en smart strategi. Att ersätta en dålig vana med en positiv kan göra stor skillnad. Absolut. Allt handlar om att hitta det som fungerar för dig. Har du några vanor du vill ändra på? Jag vill träna mer regelbundet. Jag tror att sätta upp specifika mål skulle hjälpa mig att hålla mig motiverad. Det är en bra idé.
Kanske kan du börja med korta pass och gradvis öka dem.